I den här programserien kommer tre av landets största influencers att mäta sina krafter på en bondgård. Vad ska du? De kommer få lära sig vad det innebär att arbeta som bonde. Vi ska kora Sveriges bästa influencerbonde. Det här är Gårdskampen. Deltagarna har kämpat, de har slitit, de har satt sina händer i bajs, de har gråtit. Okej, de kanske inte har gråtit. Jag hoppas i alla fall att de har lärt sig någonting. Men nu är det dags för det stora eldprovet. Vem vinner? Vem blir årets influencerbonde? Det är dags för final. Fick du bajset i bakgrunden så är det ju magiskt. Jag har nog aldrig vunnit någonting i mitt liv som jag kommer ihåg, så här, tävlingar. Idag får det bara inte bli för mycket tankeverksamhet eftersom jag är, ja men ni vet, det är inte min starka sida alltså. Det ska vara fysiskt, det ska vara en häst, en stor häst vet du, att rida och fånga in tjurar och sådana här grejer. Då är jag med på banan. Hej! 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 Välkomna finalister! Tack! Tack. Nu är det dags för final. Och såklart så har vi med oss vår eminenta alabonde Jocke. Och såklart så står ju någon annan bredvid mig här till vänster. Jag förlorar lite. Hampus fick ingen rätt. Jag vill inte hem. Finalen kommer delas upp i två delar. Och i den här första delen så kommer ni vinna en såg. Och den här sågen, tro mig, kommer ni vilja ha till den sista avgörande tävlingen. Okej. Okej. Jocke, hur går den första tävlingen till? Det är ganska enkelt. Ni har en varsin specifik ko som ni ska föra upp in i varsin folla. Nej men vänta, vi ska föra sen ko. Man ska föra in den någonstans. Och inga andra kor får passera mittlinjen. Oj. Ja. Ja. Fösa en ko. Vad fan är det? Du har gul ko. Du har blå ko. Gul folla. Blå folla. Supersimpelt. Klara. Färdiga. Gå! De är ganska kaxiga båda två just nu. Så vi får se vad som händer. Nu går de in. De går in individuellt helt och hållet nu. Hon har ju redan hittat sin ko. Ja, hon har hittat sin ko. Men det har han också. Nej men gud. Hon har ju redan sin ko. Hon har redan sin ko. Försöka behålla mitt lugn och få henne att känna sig trygg med mig så vi bara kan gå in tillsammans. Fel håll. Nej, den vänder. Det går sämre för Lukas. Nej, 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 nej. Ja, så ja. Nej. Okej, det går bra. Säg att min korsas stod lite knivigt längs in i hörnet och det var massa kossor runt omkring så det var svårt att separera henne från de andra. Antonia fick ju, hon fick ju, den såg ytterst typ. Jag ska inte säga att det är fusk liksom, men det är ju respektlöst. Fan, hon vill inte alltså. Så ja. Det ni vet när man går så här snabbt, som att man är bajsnödig, men man vill inte att det ska synas. Så det tar mig fram sakta men säkert och sen kände jag att jag kom liksom ganska bra bakom kon och då började hon gå mot mitt mål. Ditåt. Så, bra! Antonia fick ju sånt pass försprång liksom, så jag tänkte, hur ska jag lösa det här? Då måste ju dra lite knep och därför försökte jag få upp fler kossor och jaga tillbaka dem som hon försökte få tillbaka och så vidare. Nej men gud! Är det rätt taget? Så, och nu släpper du henne, spring ner så jagar du bort den där. Bort! Kossorna tycker nästan det är lite kul, verkar det som. Korna älskar det här. Vi brukar alltid ha några kor som står utanför. För det här är liksom, det här är som en lek. Nu kan du springa upp och ställa dig i hålet och stoppa här. Ja! Yes! Jag. Antonia! Shit!
Oh my god! Efter 135 år så lyckades jag ju få bort den här aktionen. Och jag vann! Igen. Ja, riktigt. Snyggt jobbat. Bra jobbat. Så Antonia, det här innebär alltså att du får en såg. Tack. Den här sågen kommer du kunna använda nu i finalen. Så varsågod. Tack så mycket. Tappa inte bort den här. Nej, det ska jag inte göra. Jag är en vinnarskalle. Jag vill ju vara bäst i allting jag gör. Jag vill vinna. Det de andra inte har fattat är att jag är en fruktansvärt dålig vinnare. Alltså jag kan bli jobbig och sånt. Jag måste vinna det här. Måste. Och en dålig förlorare. Så det blir dåligt i vilket fall. Blir det ju. Hej finalister och välkomna. Tack. Det är nu det händer. Det är nu vi ska kora årets influencerbonde. Som bonde så måste man leva med yttre omständigheter. Väder, vind och händelser. Ett staket kanske ska lagas. En skottkärra ska byggas. Och det är exakt det som ni ska göra idag. Ni ska bygga ihop ett staket. Sen ska ni springa bort och rycka åt er en statiet från en ko. Och sen ska ni upp med statieten i luften och skrika "Jag vann!". Ni ser här framför er så ligger det skottkärror. De ska ni bygga ihop. Ni måste först samla ihop redskap. Ni lägger ner det i skottkärran. Tar er längs en ganska krokig väg. Fram till staketet, bygger ihop staketet och sen springer ni och hämtar statieten. Nu blir jag jätteförvirrad. Tidigare under tävlingarna så har ni tävlat om fördelar. Och de fördelarna hade i det här fallet inneburit tidsförsprång. Men eftersom ni båda har lika många fördelar så blir det inget tidsförsprång. Men Antonia har en såg. Så det är fördelar för Antonia eftersom att du vann förra tävlingen. Alltså jag skulle ju vunnit den där sågen alltså. Och att ha ett liksom verktyg extra att hitta, det kommer jag förlora massa tid på. Nej, det känns inte bra. Är ni redo? Ja! Vi är redo. Okej. Klara, färdiga, gå! Ska vi se vad sågen är då? Varför släpper de in mig bland tjurar? Ska leta efter en hammare här. Vad skämtar du eller? Det är tjurar det här nu då, Lukas. För vinsten liksom. Jag vill ju vinna, så dör jag på kuppen så får det väl bli så då. Där sitter ju fast för fan. Jag springer in och jag ska hämta min hammare och jag tänker så här, men det måste ligga ganska tydligt. Och jag börjar leta här nere och kolla i de här borna. Inte tjurarna. Jag vet inte var jag ska leta någonstans. Och jag trampar i massa bajs. Alltså Antonia, hon var ju helt blind. Hon såg ju inte att hamrarna hängde över henne, så gick det. Vad är de? Åh! Jag kollade helt fel liksom nivå. Den var ju här uppe. Hur fan vad svårt! Åh nej, nu kommer de samtidigt. Ja. Okej, Antonia har tappat allt sitt försprång. Eller? Ta det lite lugnt här, Antonia. Ja, men hur ska jag ens komma upp? Ta det lite lugnt här, Antonia, så är han helt galen själv. Nej. Yxan var inget problem kan jag säga. Jag hoppade 1,35 höjdhopp när jag gick i nian. Det är inte så högt alltså egentligen, men nu hur tänker jag nu? Vänta. Fel håll. Fan. Men jag hade lite problem med den här stora plåtgrejen som är på skottkärran. Stora plåtgrejen. Heter den inte så? Fuck. Den gör det. Vad fan frågar du då för? Jag hade gjort det så mycket bättre. Det är alls bra, bli stressad och de här skruvarna bara ramla av och Lukas visste typ hur man gjorde. Så ja, jag blev skitstressad. Du har ju delar över Lukas. Men jag skulle säga att den är ganska sned om du kollar härifrån. Alltså den lutar ju väldigt mycket åt sidan. Men Hampus, den behöver inte vara så rak. Hampus, vem är det som är i final? Är det jag eller är det du? Du är ju den största förloraren här. Du kan åka hem. Åh, jag vill inte hem. Åh, Lukas är iväg! Nu, kom ut där! Kom igen! Men vad fan? Nu sticker jag! Kom igen! Okej, då är vi framme här. Staketet ska vara två högt. Fan, det här var ju lite läskigt. Wow! Okay. Sprang rätt upp och rätt ner och det gick asbra.
Au. Jag kommer fram till staketet och jag ser bara massa plankor i en hög, massa spikar. Jag bara tänker så här: okej. Okay, I got this. Sen bara okej, okay, jag har inte got this för att jag fattar ingenting. Okay. Och så jag tjuvtittar lite på Lukas, sen bara, aha. Så jag kom igång. Hon är ju liksom snart i kapp här nu, vet du. Appus, kan du gå härifrån? Ja. Du står och stör mig här. Jag stör inte, jag bara hjälper till lite smått här. Nej. Du kör, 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 kör nu! Kom igen, Anto, kom igen. Alltså, jag har aldrig sett någon spika så dåligt i hela mitt liv. Vem fan bygger så här överhuvudtaget? Det här är spiken. Jag fick in så här lite och resten bara... Hui. Så mina jag tror jag fick en spik helt och det var typ det. Ah. Jag tror att du behöver nog göra någonting åt stabiliteten. Du gräver som en hund. Åh nej! Nej! Höll den inte? Vad konstigt! Nej! Va? Ja. Det här ser ganska bra ut. Åh, oh, men alltså... Sådär ja! Nu! Hej då, Antonia! Nej! Genomsvett. Men nu är det rätt lugnt, känner jag. Oh, vi tar det metodiskt med kossorna. Lugnt och sakta. Den här nu. Nej! Säg inte att jag faller på kon en gång till. Jag kommer falla på det här. Alltså det, du har ju ingen kontroll med djuren. Du måste bli ett med djuret. Tänk att du är på dejt. Här har jag ett bra läge. Hej. Hey. Har ni gett dem här till de värsta kossorna eller? Vart kommer man in? Du kommer hon. Antonia. Ja. Men du, Antonia, hur är det med ditt staket? Men det är jättebra. Men om djuren rymmer igen då? Nej, det kommer vi inte göra. Och sen lägger jag så här skottkärran här och lutar mot den och använder lite olika så här saker för att liksom stödja staketet. Sen jag bara, hejdå. Antonia! Det här vet jag inte riktigt om det. Och sen gick det ju inte så jäkla bra för Antonia med staketet. Alltså en sköldpadda hade ju kunnat driva det liksom. Hej då Antonia, men vi ses sen. Jag trodde inte att någon skulle märka, men det gjorde de. Jävlar! Jag kan inte kossorna! I samma hål. Så ja, bra. Alltså Lukas, är din personkemi alltid så här, även med människor? Låt korna komma till dig. Kom. Kom. Ja, men planen när jag rullade var väl att kossan kände sig större än mig. Och om jag rullar så kanske den... Ja, men jag tänkte det var bra bara. Jag rullar ju kopiss nu också. Jag såg att Lukas, alltså han typ sover. Jag var typ bara rädd för korna så jag bara okej. Okay, Anto, det finns en chans. Så jag började så här, alltså ta upp staketet, göra värsta hålen och så här hamra till den så den skulle stå still. Och bara gjorde allting för att jag skulle kunna komma in i hagen med honom. Det vi ser nu är en klassisk göteborgare som rullar sig i koskit och försöker flirta med damerna. Den står! Den står! Det gör den, Jocke! Den står ju! Kom. Inte förstöra för honom nu, Antonia. Antonia, ta det lugnt. Innan så blir de ju alltid jättenära. Det luktar bajs. Va? Överallt. Jag har bajs här. Du har bajs på arm. Det här är omöjligt. Det är faktiskt omöjligt. Ja. Jag håller med. Oj. Antonia! Hon har den! I got it! I got it! Jag tog den! Alltså jag var så snabb. Jag tog den och jag fick den och jag vann! Jag tänker inte krama dig. Jag följde som bonde. Det är bara att just nu är en bonde som bor i stan. Kommer alltid vara bonde. Antonia! Ja! Grattis! Oj, nu är det sådär! Woho! Jag är värsta bonde nu! Alltså jag är Sveriges influencerbonde! Jag har så förtjänat det här. Yes! Det var en gång en tomat och den skulle
över vägen och då kom ens kompis och sa: "Hej Ketchup, hur mår du?" Despacito. Gårdskampen är nu avslutad och årets influencerbonde är Antonia Mandir. Ett stort grattis till henne och ett jättestort tack till er som har tittat. Hej då! Nej! Nej! Yes! Har jag bajs här? Det är inte bara jag som luktar bajs! Sluta, det är bajs! Det är bajs!